Här följer några glimtar från olika håll i Örebro-regionen. En tegelvägg på en fastighet på Idrottsvägen. Neonskylten på före detta post- och telehuset i hörnet Vasagatan-Fabriksgatan. Elgerigårdens trädgård. Fontänen är fortfarande kvar sedan 1800-talet. Vasakyrkan och det tidigare nändhuset. Hörnet Östra Bangatan, Rudbecksgatan. Längs Svartån västerut. Någon mil utanför stan ligger Tysslingens naturcenter. Ett trevligt vårtecken är när sångsvanarna börjar anlända.